Marcus Rosenberg, precis innan spikern skulle ropa upp ditt namn så drog han oss tillbaka lite i tiden. 2004 när du spelade här i Halmstad. Hur var det att vara tillbaka och möta Örjansvallspubliken? Nej, det är klart speciellt. Det var en härlig tid jag hade här och det var här väl min seniorkarriär tog fart. Så att jag har mycket att tacka Halmstad och det är härligt att se nu när man kommer tillbaka efter så många år att det finns många som är kvar i föreningen. Som var här när jag var här, så det är väl, det är ju Halmstads filosofi och det är härligt att de fortsätter tro på den. Nu spelar vi Malmö FF, idag blir det 1-0 här, även för finns äntligen 3 poäng. Ja, nej, vi har väntat på det nu, 4 matcher, 3 allsvenska matcher och sen Champions League, så att jag tyckte vi spelade fantastiskt bra i första halvlek. Vi var lite mer aggressiva än vi har varit i de andra matcherna och skapar väl tillräckligt med chanser för att leda mer än 1-0 i halvlek. Sen i andra halvlek så blev man ju, det känner jag själv nästan, att man blev väldigt defensiv i tänket och man vill gärna säkra de här 3 poängen och det kan vara farligt. Men vi släpper väl ändå inte till så mycket tycker jag och det känns ganska säkert ändå. Väldigt tungsprung i plan och vi är trötta ben i slutet. Så att, det är klart att i det här läget så är det bara 3 poäng som räknas. Och hur man gör det och hur det ser ut, det spelar väl mindre roll. Så det var en skön seger. I den andra halvveckan så kändes det som att ni letade efter en avgörande passning rätt så ofta istället för att spela runt bollen i laget och ta det lugnt. Vilket bidrar till att ni fick springa rätt så mycket. Håller du med om det? Ja, nu blev det också när du är trött. Du tänker kanske inte lika snabbt och du kanske inte har den här kraften att dra ifrån din gubbe och då få lite mer tid för att hitta någon. Så det blir lätt att du slänger upp den på kisen som är själv där och får stångas och sen så är han mot 2 och så tappar han och så kommer det anfall igen. Men det, jag tror det handlar mycket om planen och det regnade innan så det var väldigt tungsprunget idag. Så att, jag tyckte ändå första halvlek då är vi pigga och då visar vi upp en bra fotboll. AIK förlorade idag, Elfsborg vann och det är Elfsborg som ligger 2. 8 poäng ner till 2, 5 matcher kvar. Ja, nej, det är ungefär som jag sagt innan. Elfsborg 2, vi vet det. Så att det känns väldigt bra. Vi har alltid våra egna händer fortfarande och drygar ut ledningen hela tiden. Så att det är ju klart att det är positivt. Nu är Mjällby på lördag hemma på stadion. Mjällby som har slagit nu både Elfsborg och AIK. Ja, de kommer vara trötta. De har inte samma trupp som oss. De kan inte gå runt på samma sätt som vi gör på vårt lag. Så att det kommer vara en fördel. Och sen är vi på hemmaplan. Och det är klart, vill du vinna SM-guld så ska du ta 3 poäng mot Mjällby hemma. Det är väl ingen snack om saker.